För 500 år sedan dånade hammarslagen mot kyrkdörren i Wittenberg när Martin Luther spikade upp sina 95 teser. Och hur man än ser på historien måste man säga att detta blev startskottet för den reformation som kom att påverka stora delar av världen. Evangeliet blev en katalysator, men reformationen påverkade djupt in i samhällskroppen. Det som började i Wittenberg blev av världshistorisk betydelse. Reformationen förvandlade Tyskland, de nordiska länderna, Nederländerna, England. Även till Amerika kom puritanerna och satte ett outplånligt avtryck på hela den kontinenten. Var fanns sprängkraften i reformationen? Den kan sammanfattas i tre solas som knyts till reformationen. Först, sola scriptura, skriften alena. Ett budskap som i den tiden var mycket provokativt. Som bröt med hela den romersk-katolska läran där man blandade skrift och tradition. Sola scriptura betyder att skriften är källan för varje troende, att skriften är grunden för församlingens liv och att skriften fick prägla lagstiftningen i många länder. Det andra sola är sola fide, tron alena. Rättfärdighet kan en människa vinna, men bara genom tro och inte genom gärningar. Detta var Luthers polemiska punkt när han spikade de 95 teserna. Vi kan inte kvalificera oss inför Gud, men Jesus Kristus har genom sitt offer kvalificerat var och en som tror. Det tredje sola, sola gratia, nåden alena. Att vi är frälsta bara av nåd, utan någon egen förtjänst, som Paulus skriver. Detta budskap satte igång en revolution. Detta budskap skakade den europeiska kontinenten och skapade en helt ny väg. En väg på vilken många av våra kulturer har formats. Men det här betydde också en delning. En delning som var nödvändig. För Guds ord är ett svärd som åtskiljer själ och ande, märg och ben. Och delningen var nödvändig för att ordet och evangeliet om vad Jesus Kristus har gjort på korset skulle etableras. Och av detta blev en revolution. Bibeln översattes till folkspråken och nu fick varje troende själv läsa Guds ord, själv lära sig trons grunder. Och detta satte fart på bildning och vetenskap. Kyrkans dominans över livet och kulturen bröts och i reformationens fotspår följde toner av Bach och bilder av Rembrandt. Steg för steg förändrades synen på kyrka och kristendom och i reformationens länder lades grunden för det moderna samhället med demokrati och bildning. Men viktigast av allt var ordet. Att Guds ord inte bär bojor och en missionsrevolution började. Evangeliet skulle predikas för alla folk, för alla länder, från folk till folk. Och där befinner vi oss idag. För nu handlar det inte om det som har varit, utan om hur Guds ord och Guds ande än en gång vill förvandla oss, våra länder, våra församlingar, så att Jesus blir synlig. Tack Herre för det nya du vill göra. Tack för en ny reformation.